Länge har de levt på vårat lidande. Länge har de mättat sina munnar. Den som lever på hoppet kommer dö av svält. Vill man göra något bra så får man göra det själv. Oh yeah. Ingen kommer göra det och det. Boy. Har du revjöl i påsen säger de du kan vara trygg. Ingen idé att dessa dagar att vara kamera skick. För vi är registrerade och ständigt övervakade. Viktigt vi står enade mot denna unga maktapparat. Här ser vi lär.